Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och i förra avsnittet så hade Annika ett kalas som blev fruktansvärt misslyckat. För hon, alltså hon gjorde bra ifrån sig, känner jag i alla fall. Alltså hon gjorde tacogryta här. Kika vilken fin tacogryta hon har gjort. Jag har stängt av headline effects. Headline effects on. Så, nu ska vi se. Här är den. Den är av utmärkt kvalitet. Och folk var här och ja, de kunde göra vad de ville, men titta, det finns ju ingenting i matskålen. Det var så här att, oj, vad är det som händer? Kajsa, är ända här borta? Jo, det var så här att det var ju fruktansvärt kallt ute och folk joggar ju och de dog för att de inte hade vinterkläder på sig när de hade träningskläder på sig, för att de joggade ju. Så att jag hoppas att Maxis eller EA Games kommer att fixa det snart. Jag vet inte vad Kajsa håller på med, men hon är ute och springer helt uppenbart. Kajsa, det finns mat hemma, bara så du vet. Ja, nu springer hon kanske hem. Hon kanske är ute och letar efter någonting. Annika är ju superduper trött, så hon tänker gå och lägga sig, även fast hon har precis gjort kaffe. Theon har inte gått härifrån som jag trodde att han hade. Han är där. Och i förra avsnittet så blev ju Annika och Theon tillsammans. Och här ligger Annika och drömmer om sin lilla prins, kanske. Jag känner lite så här att Theon och Annika, känner de ens varandra speciellt bra? Jag menar, han var hennes ungdomsförälskelse kan man säga. Så hon var jättekär i honom och så. Och nu fanns tillfället och han sa ja till att bli tillsammans. Så Annika tänkte att ja, men jättebra. Men är hon egentligen kär i honom på riktigt? Det undrar jag. Vi låter henne sova så får vi se vad som händer nästa dag. Nu händer det grejer här, vet du. Hanna Englund would like to come over to buy some cocaine. Is that okay? Okej, men har vi kokain? Oj, hörni, det har blivit måndag också. Oj. Vi har ingen kokain. Vi är fortfarande bara vän med Bessie. Så att räntan ligger kvar på 5% per dag. Och jag ska säga er en sak. Att Annika, hon har gett upp på det här lånet. Hon tänker sig, jag kommer aldrig kunna betala tillbaka det där. Så hon vill helst inte betala någonting. Och nu uppgår lånet till från 68 000 till 71 000 stemolion. Vilket är en ökning med typ, ja men vi säger cirka 3000. Bara för att göra det enkelt för oss att komma ihåg det. Och Annika, det här är inte bra. Men Annika känner verkligen så här att, alltså det är kört. Jag kan inte betala tillbaka det där. Så bättre att bara försöka ha alla sina pengar och liksom kunna göra saker för de pengar man har. Nu kommer Hanna över här. Vi behöver ju få över någon. Klockan är mitt i natten, vi kan inte få hit någon knarklängare dessvärre. Det vi kan göra i och för sig, Annika är smart. Jag tror att vi kan faktiskt åka någonstans tillsammans med Hanna. Och ta med oss en knarklängare så kan vi liksom greja det här. För hon vill, titta, hon behöver ju sin fix. Det ser man ju, you know. Vi ska prata lite med henne först. Behöver vi en drink kanske? Nej. Men vi smickrar henne och säger vad fin du är idag. Tjosan hejsan. Jag tror inte det är en romantisk handling. Vi har ju drinkar här. Bjud henne på en drink vet jag. Alltså kan vi göra så här? Nej, det kan vi inte. Kan man liksom så här, varsågod. Nej, drick en drink då och se om hon hänger på liksom. Jag vill så här, dricka drinkar tillsammans. Kan man inte göra det? Apparently not. Annika tar en drink i alla fall och snackar med den här väldigt ledsna Hanna. Hon kanske är ledsen över alla som dog, inte vet jag. Kajsa är här borta. Ska vi liksom... Man kan läxa upp henne för att ha druckit ur pöl om man vill. Men Annika är liksom upptagen just nu. Annika är ju så väldigt flörtig så hon har lust att flirta med allt och alla. Men din pojkvän sitter här precis. Så du kan ju flirta med honom liksom. Ta en passionerad kyss med honom. Och sen så
Ja, det går tydligen inte att göra medan man dricker. Så vi gör så här, nu drar vi någonstans där det finns både kunder och knarklangare så att vi kan lösa det här. Har man kört upp Annika mitt i natten, då blir det liksom affärer mitt i natten. Ska vi dra hit? Ja, det kan vi göra. Oh, hörni, det är måndag förresten. Innan vi gör någonting. Ursäkta att jag är lite hattig. Det är måndag. Och då har vi ju den här lilla regeln. Så här. Oj, hon har inte ens några tomtegenskaper. Ja, då är det ju definitivt på hög tid att vi fixar det. Den här ska man nog inte ha på hemtomter. Så nu ska vi se här. A lot with this trait will have NPC celebrities show up this place from time to time. Kan man ha det? Ja, det kan man väl ha på en hemtomt. Det går väl bra. Det går ju att trycka här så. Vi gör så här. Det är 15 rader här plus en då. Så 15 gånger 3 är 45. Så då blir det 46. Och om vi hamnar på en som inte är lämplig, då tar vi bort den. Det blir nummer 20. Då ska vi se vad det kan vara för något. 3, 6... 19, 20, åh nej. Det verkar som om några otäcka odjur har slagit sig ner här. Var beredd, du får ingen förvarning när det slår till. Och Annika gjorde sig av med sin sån här bug spray. Vad händer nu? Jag råkade visst plocka bort ett fönster. Så, ja, det var ju inte så bra. Nu åker vi. Jag har inte så jättebra tur med de där tomtegenskaperna. Och jag tycker det är ganska kul att lotta ut dem. För då kan man ju få ganska konstiga kombinationer. Och ja, men det blir lite mer spännande. Jag lottar ut så mycket jag kan. Okej. Vi skulle kunna åka till det här spaet mitt i natten. Jag tycker vi gör det för att jag är nyfiken på... Jag tror inte jag har åkt dit någon gång. Jag tror jag bara stoppat ner det där. Vilka skulle vi ta med oss nu då? Hanna skulle vi ha med oss. Min sann. Och sen kan vi ju ta med Theon också. Vi gör så här. För att vi ska bara ha med oss vänner. Vad gör Faith egentligen? Theon. Är vi inte vän med han? Alltså, allting är ju så knepigt. Och sen tar vi inte Bessie utan vi tar med oss Gustav Sjögren. För att jag tror att Annika har liksom ingen lust att prata med Bessie längre. Överhuvudtaget. Åh, nu måste vi kolla den här tomten. Det första vi gör. Här är det min sann... någon form av bargrej. Okej. Shit, vilken fin tomt. Jag kommer inte ihåg vem som gjort det. Kan man se det om man gör så här? Nej, det kan man väl inte. Men jag kanske har sparat den i galleriet. Ja, det har jag minsann. Här är den. Serenity Spa av Rabuski. Förstår ni? Den verkar ju vara jag gjorde i El Salvador. Men nu är den här. Och så att om ni vill ha den så kan ni ju tanka den nu då. Det är bara att pausa där jag sa vad den hette. Och så sök på galleriet. Det blir jättebra. Svamla om partner. Följde inte Theon med alltså? Nej. Ja, det gör ingenting. För Gustav följde i alla fall med. Så vi kan köpa här nu då. Just det, vi kom fram till att vi bara ska köpa högkvalitativt. Och sen ska vi ju vara så trevlig med honom. För att jag tror att man får köpa saker och ting billigare om man är bra vän, kanske. Prata om kall temperatur. Där kommer ju Theon gående. Men han är inte med i gruppen av någon anledning. Det tycker jag var konstigt. Vi lägger till honom i gruppen. Lägg till i grupp. Sådär ja. Förgylldagen. Ska vi se. Och sen har vi inte råd med mer. Men vi kan sälja här till Hanna. Sådär. Köp, kom och köp. Kom igen. Vilken tid du tar på dig. Här, skaffa, ta lite sånt här så blir du lycklig. Det är inte så det funkar i verkligheten. Men i det här spelet så funkar det. Och så kan jag inte sälja till henne igen, förstår du väl. Så. Show me the bunny and I will show you the drugs. Sådär, kanske Theon också vill ha lite grann där. Oj, Annika kan fria till honom. Men det gör vi inte, vi säljer bara... Vi ska bara sälja lite kokain. Och så vill hon vara busig mot Emery. Oha. Hon vill fortfarande gå till jobbet i inspirerat tillstånd. Hur blir man inspirerad? Man kan ju ta en fundersam dusch. Då blir man ju inspirerad. Men när är det jobb då? Om 13 timmar. Ja, då är det ju ingen mening att duscha nu. Om man så säger. Alltså de här dekorationerna, är de på liksom hela hösten då eller? Fast nu är det ju vinter, varför har de fortfarande höstdekorationer? Va?
Är det någon som förstår det här? Är det samma dekorationer tills det blir en ny högtid eller? Jag förstår inte. Men kolla vad fint alltså, att någon har suttit och gjort det här. Det är så fint. Ja. Hej Theon, vill du köpa lite godis om man säger? Det verkar han vilja. Vad är ditt mål med livet nu egentligen, Annika? Det kan man fråga sig. Hon är minsann ledsen och känner för att gå till baren och ta en drink. Det blir lite tjatigt så här, men det är lite tjatigt. Så är det bara. Beställ drink. Ska vi se vilken vi vill ha. Juice med is. Söt och kryddig. Vilken känner hon för? Älvblomma. Det låter jättegott. Det vill hon nog ha. Ta en sån. Ja, det är jätteroligt. Oj, vad är det som händer? Ja, det finns ju en bastu här. Jag undrar om Annika inte vill ta bastu. Hallå, Annika, det är Theon. Du är alldeles nyss, eller alldeles bredvid. Men okej. Theon smsar tydligen Annika och säger, vill du gå på en dejt? Ja, det är klart hon vill. Tack för att du bjuder, Theon. Och nu var det så här att spåret ligger alldeles ju mitt emot på vägen till Annika, alltså i samma kvarter. Och då är det gratis att åka, för då föreställer det att man faktiskt går dit och inte tar buss eller taxi minsann. Och när man blir bjuden så är det naturligtvis gratis att bli bjuden, förstår ni ju. Just det, Annika vill ju minsann, eller hon vill inte, men hon skulle behöva spela lite gitarr. För att, hunden följde med. Hej Kajsa! Ja, ta en tröstande kram av hunden. Och sen kan vi ju... Annika var ju på väg att skaffa sig en drink och så fick hon ingen drink. Men hon kan ju skaffa samma drink här ju. Beställ drink. Nu ska vi se. Älvblomma vill jag ha. Så där ja. Annika gillar sin vovsing. Ja då. Det är lite dött på den här baren för att det är 4 på morgonen. Alltså, ja, på något sätt så Annika och Theon... verkar ju vara lika spontana om man säger så. Sådär, varför? Oj, vad hundigt det blev. Klappar, Kajsa. Det är viktigt. Det är viktigt att klappa sin bovsing ju. Ja, men det är klart. Ja, ny partner. Love drinking. I just love to drink. Så nu blev Annika alldeles glad och självsäker. Men vi tar bort de här. Det tar ju 100 år. Vi måste ju få saker vi kan uppnå. Flörta med Theon och myspys med någon. Ja, vem kan det vara? Vi tar och börjar med att göra lite romantiska handlingar med den här Theon. Beröm hans klädstil. Du har väldigt fina kläder. Annika är trött som tusan, men hon, det bryr hon sig inte om. Gälls det där som flörta? Eller måste man ta faktiskt den här grejen som heter flörta? Jag tror vi fick svaret där. Ät en salvadoriansk måltid av färdighet. Beställ och ät en lokal rätt från ett salvadoriansk matstånd eller laga en av rätterna hemma. Jaha, okej. Men hur ska jag veta vilka det är? Okej, vem är du? Nej, jag känner inte igen dig i de där kläderna. Seriöst. Nu vart vi ju av med våran knarklangare här. Så här är det ju att Annika... Och hon känner sig helt tillfreds med sig själv när hon håller i en drink faktiskt. Men allt det här hanterandet av droger, jag tror hon blir lite så här nyfiken på hela den grejen. Men hur ska vi få över Gustav nu då? Han vill väl säkert inte komma hit för att det är liksom mitt i natten. Så han har väl gått, han gick väl hem och la sig när de åkte iväg från honom på spaet kanske. Vem vet? Kan jag åtminstone ta och spela tillsammans, Annika? Liksom, hallå. Det där kan vi inte göra när vi är här. Tänd ett bål från att vara nära ett bål. Ja, och det, vi lärde oss förut att det inte var en lövhög som gälldes. Det finns ju ett jättestort bål här. Det kan vi ju tända och skapa en fin eldsvåda som vad det såg ut. För att det är jättemycket torra löv och grejer runt omkring. Det är vinter hörni. Alla löven ligger kvar här. De här rosa blomträden, de har ju slutat vara rosa blommor i alla fall. Jag tyckte att det var lite konstigt att de blommade på hösten och sen tappade de allting. Och, ja. It was weird, men. Det är inte som att det har stor betydelse för... gameplay liksom. Men de kommer hänga tillsammans här. Vad händer nu?
Nu vill Faith komma hit. Och det får hon ju göra om hon vill. Men hon får inte köpa något kokain. För att Annika säljer inte till sina släktingar. Minsan. Så vi ska tydligen inte ta bort henne som kund. För det går tydligen inte. Men vi kan ju berätta en otrolig historia för henne. Kom hit och häng, jag ska gå nu. Ja, det blir lite så. Annika bara ignorerar sina kroppsliga behov här. Om jag känner henne rätt så kommer hon liksom att... är det här våran genej? Det är inte våran genej. Det är en... Det är visst våran genej. Jag blandar ihop. Jag tänkte på Anaya, men det här är ju inte Anaya, det är genej. Ja. Såklart, jag känner inte igen henne utan håret. Så skulle man kanske kunna säga. Vad är det här? Öva. Räkningarna har just levererats till din brevlåda. Du är skyldig 1583 simoleons och har 48 timmar på dig att betala innan vi stänger av dina tjänster en efter en. Du kan betala via telefonen, datorn eller brevlådan. Okej. Okay. Annika har inte 1500 faktiskt. Det vet vi ju redan. Men alltså, de är ju för mysiga ändå. Eller Theon i alla fall. Han har bjudit ut Annika hit och de hänger vid elden. Han pussar henne fint. Väldigt mysigt. Men Annika är bara sugen på att ha lite rajtan-tajtan. Finns det någonstans här? Jag tror det fanns en buske där borta. Så att, försök skaffa barn i buske. Do not do that. Vi kan kolla hur gammal Annika är förresten. Hon har ju 34 dagar på sig innan hon blir åldring. På sig att göra vad? Jag vet inte. Leva, typ. Men nu tar hon och myspisar i en buske här. Oj då. Annika känner väl liksom att hon har ju fått de barnen hon vill ha. Så jag tror inte hon är sugen på att skaffa fler barn egentligen. Tror jag. Men man vet ju aldrig. Däremot är hon ju trött som få. Men det tror inte hon i. För hon är på dejt med Theon och allting är bra. Fick vi över den där Gustav eller fick vi ett meddelande att hon... sover minsann. Jag tror att han säkert sov. Det är fint att de inte blir arga längre när man ringer dem mitt i natten. För kan vi göra en flörtig presentation på Regos spök? Jag hade för mig i alla fall att Annika var släkt med honom. Men det kanske hon inte är. Gustav Sjögren kommer över direkt för att nu är det morgon. Annika har fått reda på att Rego har följande egenskaper. Pjoskig, snobb och kleptoman. Bjud inte hem honom liksom. Varför kan jag inte ta bort henne som kund? Det är jättekonstigt. Annika älskar ju när det blåser. Kommer det blåsa snart då, eller? Ja, det kommer blåsa på julafton. Det är bra. Fast jag undrar om hon inte ändrar sig nu. Jag tror hon ändrar sig. Kolla, man kan ju ändra sig när man vill. Utred till favoritväder. Älska när det snöar. Vad är det här? Varför går hon aldrig och gör det då? Så, lägg till bränsle och sen så tycker jag att ta och spela serenad för Theon. Ja, gör det. Det blir jättebra. Kom Gustav eller? Ja, han är här borta och fixar. Han tar droger minsann. Okej, okay. Ja, vad ska man göra? Så där, Annika känner att jag har pengar över, jag kan köpa lite kokain. Så där, oj, vänta förresten. Ha, vilken tur att Faith var här ute. Det här blir så bra, vet du. Sen bara går hon och säljer det vidare direkt. Man ska inte ha en massa saker på sig. Nej, det gör hon inte alls där förresten. Kan man avbryta? Abort, abort. För att hon har ju en sån här. Då kan man ju spy ut det där så får man ju två stycken. Det blir ju jättebra. Titta här vad fint. Tre stycken fick hon minsann. Det var ju bra. Så kan hon sälja jättemycket. Så där. Men vi är inte kompis med någon mer här. Den här Rolando kan vi ju ta en munter presentation på. Nu är Annika sugen på att flirta igen och hon vill dansa vid bålet. Det tycker jag vi gör först. Dansa tillsammans. Kom igen.
Oj, vi har ju faktiskt råd att köpa ännu mer nu. Det är lika bra att köpa på sig kan jag känna, för att det är så jobbigt att få knarklangen till samma ställe som man är på. Ja, det där var ju trevligt, jag kan väl ringa dig kanske, säger han. Jaha, okej. Okay. Oj, Annika är trött nu. Vad ska du göra åt det då, Annika? Ska du åka hem och sova kanske? Det kan väl vara en idé, eller? Annika är alldeles för flörtig för att åka hem och sova. Hon dansar vid bålet och Theon går minsann iväg. Jaha, okej. Okay. Men hon vill ju fortfarande flörta med någon. Vad ska vi göra? Här var det ju dött som i en krypta. Så jag tror att Annika åker någonstans och kikar om det är lite mer liv och rörelse. Även fast hon, alltså hon är jättetrött. Men hon har inte alls lust att gå och lägga sig. Var är vi någonstans? Vi är här ju. Så till alla de här ställena kan vi åka gratis. Så om vi åker till det här lilla kaféet här, det är bra. Vi skulle kunna åka till tingsrätten, men vi skulle också kunna låta bli att åka till tingsrätten. Vi åker till kaféet här borta. Så plockar Annika med sig Dillon, för han är söt. för att anledningen till att hon skulle kunna åka till tingsrätten är ju för att hon ligger ju liksom, alltså i spelet så är ju skilsmässan färdig, men det är ju så här att det finns en sak kvar att hantera, och det är vem har vårdnaden om barnen egentligen. Lilan tog ju bara med sig ungarna. Annika är inte riktigt helt okej med det. Å andra sidan så är hon ju inte den som åker hem och sitter hemma och tråkar. Ja, som sagt, Annika är ju inte den som sitter hemma och tar hand om barnen riktigt. Utan hon är ju gärna ute och träffar såna här sötnosa. Som hon ville flirta med, fråga om kärlekslivet. Kyss på handen, gör det på 17 gubbar. Det kanske gills liksom. Även fast hon är dödstrött och... Ja, nej men det är strunt i hon är. Men man kan ju ta en kopp kaffe liksom. Beställ dryck, att dricka här. Ta en... Jag älskar mocka så att Annika får mig att dricka det bara för att jag gillar det. Jag vet inte vad hon gillar. Vad tror ni att hon gillar bäst? Egentligen. Tranquil. Ja, han tyckte att det där var ju trevligt. Myspys i en buske. Jaha, dansa vid bålet blev visst inte uppfyllt av det där vi gjorde. Det var ju tråkigt. Beställ något att dricka i espressobaren. Ja, men gör det då. Och sen när du har gjort det, då kan du ta och flörta med Dillon. Hette han Dillon? Jag tror det. Flört. Flört with the Dillon. Vad bra det går. Har hon beställt nu eller? Ja, men hon gick därifrån. Hallå, var det någon här? Nej, det var ingen där, så man kunde inte beställa. What is happening? Hallå? Det går lite så smådåligt. Okej. Jag tror Annika känner sig lite så här randy om man säger. Hon vill också omfamna Dillon. Kajsa är minsann hungrig. Du kan mata henne med en god bit. Ja, det får vi göra då. Vad är det som är fel? Ja, för vi vet ju redan att hon är hungrig. men hur gör man? Ge en stor god bit. Så. Hur går det? Skulle inte du myspysa här? Ta omfamna honom först då. Om vi hittar omfamna. Där, i omfamna. Så där, nu står alla runt omkring igen. Då brukar jag ta fram den här menyn. Och så väntar jag tills folk börjar få så här pratbubblor och så. Eller tankebubblor. För då ser man ju att folk har tänkt färdigt på vad de tänkte göra. Visst är det knasigt? Ja, dansa. Oj då, här kommer min samfen gående. Det har inte Annika lagt märke till. För hon tittar bara på sin lilla hund. Och han säger inte hej heller. Han bara går. Jaha, okej. Okay. Theon vart inte riktigt jätteglad. Bara står det här och kramar någon annan. Hanna vill komma och köpa ännu mer kokain. Ja, kom då. Det gillar han inte. Men Annika, jaha, okej. Okay. Vad tänker du göra nu då, Annika? Köpa kaffe tror jag. Gör det bara. Drick här. Köp en kaffemocka. Nu vill de boka in en dejt. Okej, okay. Inte just nu för det är mitt i natten.
Och så vill hon äta selvoradorianskt igen. Jag kan fortfarande inte säga det där. Men vad är det här? För det här brukade hända mig när jag hade somliga mods indragna. Men de har inte jag i spelet just nu. Så jag tyckte inte att det borde hända. Alla bara liksom står och glor. Jag tycker det är lite drygt när de gör det. Jaha, det där var ju odramatiskt. Hallå, ge mig kaffe. Så vem är Annika ute efter nu egentligen? Alltså hon kom ju hit för att vara med Dillon. Det går tydligen inte att köpa kaffe på det här stället. Men vi fick poängen för det i alla fall. Så hon bara dissade Theon helt plötsligt. Jag sa ju det så här, I don't feel the love liksom. Men den här snubben, han verkar riktigt intressant i Annikas ögon. Mitt spel är lite knasigt just nu. Men myspys i buske. Om du kommer åt honom, det är inte så himla lätt. Och sälj... Det går inte så där jättebra. Anaya hörde att Annika och Theon har börjat dejta. Grattis till din nya pojkvän. Yeah, but I'm so past it. För nu tänker Annika gå och myspisa med den här snubben fast pojkvännen är i samma rum. Men Theon blev inte så arg över det. Kan man ju se här. Är det för att jag har den här uppen som allting går dåligt? För ibland så verkar det som att den här relationspanelen tar väldigt mycket datakraft om man säger. Jups. Så, Annika som är lätt förfriskad här, allmänt sprallig av denna vinternatt, går in i en buske. Alltså jag skulle inte göra det här när det är så kallt ute. Tillsammans med Dillon och har lite right on Titan. Och med det så får vi avsluta det här avsnittet, eller den här delen, hur ni än vill säga det. Och vi får ses nästa gång, så ni får ha det så underbart bra tills nästa gång. Hej då!